Toronto Maple Leafs spelar mot New Jersey Devils I New York, New Jersey klockan 19 idag. Toronto Maple Leafs försöker vinna sina första match efter förlora mot Montreal med 1-0. Och sen New Jersey Devils försöker att gå 3-0 I säsongen efter att vinna två matcher I Prague mot Buffalo Sabres för Global Series. Jag får utse att det kommer att bli 3-1 för Toronto. Go Leafs, go!